I personuppgiftstjänsten finns funktionalitet för att hantera en persons kontaktuppgifter. Uppgifterna är tillgängliga när sökning av personuppgifter sker, men det finns även 2 specifika kontrakt framtagna för konsumenter som ska hantera kontaktuppgifter, men inte personuppgifter. Dessa hämtande och uppdaterande kontrakt är åtkomliga via den nationella tjänsteplattformen. För att hämta en persons kontaktuppgifter används tjänsten Get Person's Contact Information. Requestet för denna tjänst innehåller en personidentitet angiven med datatypen II-type. I requestet heter detta fält Person ID och består i sin tur av 2 fält. Root ska bestå av en OID som anger vilken typ av personidentitet som efterfrågas, exempelvis OID för person eller samordningsnummer. I extension anges sedan själva personidentiteten. I fallet med personnummer så anges det 12-siffriga formatet utan skiljetecken. I det fall identiteten är tillgänglig i personuppgiftstjänsten returneras ett respons innehållande identitetens sparade kontaktuppgifter. Om personidentiteten saknas i personuppgiftstjänsten erhålls istället ett SOAP-fault. I det fall personen som eftersöks är sekretessmarkerad returneras inga kontaktuppgifter. Responset består av 0 till många kontaktuppgifter till personen samt 0 till många kontaktpersoner som i sin tur kan ha flera kontaktuppgifter. I det fall en konsument behöver uppdatera en persons kontaktuppgifter används tjänsten Update Person Contact Information. Något som är viktigt att notera är att det som anges i requestet för denna tjänst är den totala bilden över personens kontaktuppgifter. På grund av detta är det viktigt att en uppdatering av kontaktuppgifter alltid startar med att först söka efter en persons kontaktuppgifter och sedan göra förändringar på dessa och skicka in den nya totalbilden till den uppdaterande tjänsten. Kontaktuppgifter kan läggas till på samtliga identitetstyper såsom personnummer, samordningsnummer och reservidentiteter. Undantaget är personer med sekretessmarkering för vilka det ej går att lägga till kontaktuppgifter. De kontaktuppgifter som knyts till en person blir sedan sökbara i personuppgiftstjänsten. Det vill säga, om en konsument lägger till ett telefonnummer till en person så kan detta telefonnummer senare användas i personuppgiftssökning för att hitta personen. Detta kan ske både via personuppgiftstjänstens administrationsgränssnitt men även genom tjänstekontrakt för sökning, exempelvis Search Persons for Profile. Detaljerad beskrivning av tjänsternas request och response finns att läsa om i tjänstekontraktsbeskrivningen. Mera information om personuppgiftstjänsten hittar du på inera.se och rivtia.se.